Många målarfärger innehåller kemikalier som våra reningsverk inte kan hantera. Så torka av dina penslar när du målat färdigt och lämna in färgresterna på miljöstationen. Och undvik miljöfarliga färger. De kan skada både dig och vår natur. På så sätt kan vi leva i en färgglad värld, utan gifter. Tack för att du tar hand om vårt vatten.